Välkomna hit hörni till det här fullsmetade avsnittet. Jag säger så därför att thai-basilika-sockerlagen ska göras här idag. Den som är en viktig del av Asian Post Office drink, Thai Basil. Sen så har jag lite nya insikter rörande skummet också. Hur man får det så där fluffigt och ja, gott och snyggt som man vill ha det skummet. För drinken är ju inte bara svingod, den är också väldigt Instagramvänlig. Allt det ska tas fasta på här. Och så tänker jag att på slutet att jag blandar upp då en Thai Basil helt enkelt. Och med det här så tror jag minsann att vi kör igång. Det första vi börjar med är sockerlagen. Då finns det framförallt tre aspekter vi ska försöka få till här då. Det ena är ju sötman, alltså vi vill bidra. Vi vill att det här är en sockerlag liksom. Den ska bidra med sötma i drinken. Sen så är det thai-basilikasmaken, också väldigt viktigt. Och sen så är det ju inte minst färgen här. Och vi kan väl börja med sockerlagen som är en helt vanlig 50-50-lag. Lika mycket socker som vatten upplöst på spisen. Vi kan köra i... kanske 15 centiliter. Och i här nu så lägger vi nyplockade thai-basilikablad. Och jag har köpt helt vanlig sån här kruk thai-basilika. Om det inte finns, köp vanlig basilika. Det blir svinbra, det blir en basil smash. Det funkar klockrent till alla ingredienser som vi har här. Men thai-basilikan är lite liksom... den är lite anisdriven typ, vilket blir väldigt, väldigt bra i den här drinken. Det kommer igenom liksom. För annars är det stora smaker här som riskerar liksom att slå undan bena på övriga ingredienser. Men thai-basilikan står emot. Och nu är det ju bara på feeling som gäller här. Och ta inte med för mycket av liksom, ja vad ska vi säga, de här stammarna liksom. För att ja, de kommer inte med den bästa thai-basilikasmaken. Så att plocka bladen. När jag har gjort det tidigare så har jag tänkt att 10... riktigt ordentliga thai-basilikablad per deciliter vätska har varit rätt bra. Så nu har jag då 15 centiliter vätska, 15 thai-basilikablad här. Kommer toppa upp med 5 till. Vill verkligen få till en riktigt intensivt grön färg. Det är någonting. Och glöm nu inte om ni bara har köpt en kruka att spara några blad till garnityren sen. Det blir ju en så mycket trevligare dryckesupplevelse om det finns just sån. Men det här ska stavmixas nu. Sönder och samman. Det ska stavmixas länge, länge, länge så att vi verkligen vi ska slå sönder alla fibrer och allting här. För det som jag har märkt då är att färgen håller sig riktigt, riktigt bra. Den blir inte brun, vilket den skulle kunna bli om vi bara lät den stå och dra så här till exempel. För övrigt så har jag en flaska som jag har haft i kylen ett tag nu. Jag håller på att testa lite grann hållbarhet och så. Än så länge så håller det ungefär 2 veckor. Därefter så börjar det faktiskt tappa kraftigt i kvalitet och ibland så har det till och med blivit odrickbart efter 2 veckor. Så liksom smaka er fram efter typ en vecka skulle jag säga så att ni är säkra på att ni använder en bra produkt. Men ja, den här har nog legat in längre än så. 3 veckor tror jag att den är uppe i. Men färgen håller. Och det är det som är grejen här. Och då är det så här att den här intensiva färgen sen när den blandas med gin och citron och allting blir den här härligt gröna färgen som vi finner på bladen här. Där är alltså sockerlagen mer eller mindre klar. Ni kan använda den så här, men då får ni leva med att det är liksom mikrobitar kvar från thai-basilikan. Det är också så att om ni skulle ställa in den här rätt i kylen nu så kommer den liksom bli mörkare och mörkare. Det är det som har hänt med den där syrupen som jag har där inne. Den bygger på exakt samma recept. Alltså 10 ordentliga blad till 1 deciliter sockerlag. Och ni såg ju färgskillnaden här va? Kolla. Det är för att liksom bladen ligger kvar och drar med. Och jag tänker mig att den blir väl lite åt det brunaktigare hållet. Håller fortfarande liksom den här gröna intensiva färgen. Men jag tänker att den här ska användas direkt. Jag vill sila av den. Så det kommer jag göra nu medans vi håller på att preppa det andra. För det är ett kokosskum som ska göras också. Så då kan den här stå och droppa av i sidan. Så tar vi liksom det här hantverket, det omtalade hantverket till sin absoluta spets. Det här är för övrigt ett riktigt bra verktyg för att sila av olika syrups och sånt. Ett sånt här kaffefilter som är tänkt att använda flera gånger. Jag använder det oftare och oftare faktiskt till att just sila av mina syrups och så. Men det är väldigt finmaskigt i alla fall. Betydligt finmaskigare än en sån här sil. Så alla partiklar och sånt försvinner på ett bra sätt. Ställer den lite åt sidan där. Jag har aldrig någonsin laborerat så mycket med någonting relaterat bar. Som jag har laborerat med det här skummet. För att försöka hitta liksom en hållbarhet och ett skum som är konsekvent. Och försöka förstå vad det faktiskt är som påverkar skummet mest. Jag har landat i ett recept som jag gillar väldigt mycket och som håller väldigt bra. Jag kan tillägga att jag har testat allt ifrån det första receptet som jag la ut som funkar väldigt bra. Där jag då separerar kokosgrädde så att fettet och vattnet.
just separeras för att få en högre fetthalt. Det funkar hyfsat bra. Problemet med det är att det är väldigt svårt att vara konsekvent. Och skulle ni, mot all förmodan, nej inte mot all förmodan, jag tror till och med att det var tips från mitt håll. Men då förvara den här sifonen i kylen, då blir det som en... Det blir så otroligt fast konsistens att ni knappt får ut något skum överhuvudtaget. Och då blir det inte kul att göra drinkar. Så att jag letade efter ett skum som skulle hålla liksom en jämnare kvalitet. Så jag köpte lite olika attribut från Kitchen Lab till exempel för att försöka binda ihop skummet med. Och santangummi funkade bra, då höll skummet i typ 8 timmar. Jag gjorde en Thai Basil här på morgonen. Väntade typ 8 timmar och den såg likadan ut på kvällen. Där har vi fördelen med santangummi. Problemet var att det blev så kompakt skum på toppen att det knappt gick att dricka igenom. Det blev visuellt snyggt, men dryckesupplevelsen var inte riktigt där. Så, en sifon kommer du att behöva, för att annars får du inte det här fluffiga som vi vill åt. Så en helt vanlig gräddsifon, jag rekommenderar en halv liter, för det är sällan man som privatperson behöver en 1 liters. Sen ska vi faktiskt söta kokosmjölk helt enkelt. Och då är det så här. Att den här kokosmjölken från Garant, den här köpt på Hemköp, den ger det jämnaste skummet av allt jag har testat. Jag har liksom testat allt möjligt från olika matvarubutiker och den här har hållit det jämnaste skummet. Jag vet egentligen inte varför, men den är väldigt krämig och jag tror att det kan vara det som liksom bidrar till att det blir ett väldigt krämigt skum då. Så att den tillsätter vi i en kastrull helt enkelt. Och då är det så här, det här är inte ett jätteviktigt steg förutom om du vill ha en väldigt bra smak, att jag kommer mäta upp mjölk och socker för att få till den här smakbilden som jag vill ha då. Kolla på krämigheten här. Det här vill vi liksom på något sätt konvertera till skummet. 2 stycken paket, vilket blir 500 gram kokosmjölk, eller ska vi säga 2,5 deciliter per varje här. Och sen så är det socker, och då är det alltså 100 gram här. Ja, vilket är då 1 deciliter, visar det så här. Typ, en rågad deciliter. Här har vi nu det första som är väldigt viktigt att ni tar med er. Den totala volymen på vätskan som ni sen ska hälla i den här sifonen. Skulle ni göra 5 centiliter sötad kokosmjölk och tillsätta här för att ni kanske bara tänker att det är en drink som ska blandas. Oj. Då blir det liksom ingen, alltså då blir det ingenting. Då sätter det sig bara liksom i botten här på något sätt och så får ni knappt ut en skum. Ni får ut väldigt mycket gas däremot. Här gör jag mer än vad som får plats i sifonen just för att jag ska kunna fylla upp den ordentligt. Och med det också få ut ordentligt med skum. Kokosmjölken och sockret går på spisen. Någon slags medelvärme tills allting har löst sig. Så under tiden då så buteljerar vi sockret. Kolla fint. Det är en ganska mörk färg ändå. Alltså det såg inte ut som det först. Se om vi kan på något sätt få ut det sista. Det blir så otroligt små liksom fibrer så det täpper igen lite grann. Sockret. Den här djupgröna färgen, det tycker jag är riktigt schysst. Det tycker jag också är en viktig del av presentationen på den här drinken. När sockret är upplöst och klart, låt det stå då ett tag i rumstemperatur så att det går ner lite grann in i kylen. Låt det bli riktigt, riktigt kallt. Och det leder oss in på det som förmodligen är viktigast av allt för att lyckas med ett riktigt bra kokosskum. Nämligen temperaturen. Den här kokosmjölken gjorde jag igår. Så den har stått i kylen nu. Den har stått i 24 timmar. Det som är helt säkert är att den är väldigt kall i alla fall. Vi kan nog kunna kolla med termometern hur det ser ut. Den har stått över natten så och verkligen gått ner i så låg temperatur som möjligt. Den ska givetvis inte in i frysen, då fryser den. Men ja, den här smyger ner nu mot 3 grader ungefär. Och det är just här som jag har sett den största skillnaden. Vilken temperatur vätskan har som går ner i sifonen här. För om den är rumstempererad, vilket jag också har testat flertalet gånger, då får ni ut ett ganska trött skum. Det kan funka helt okej, men det brukar lägga sig nästan som ett lock på drinken då. I det här fallet, när den är så låg i temperatur, så blir det liksom en tjockare lite... Det blir liksom en helt annan känsla på hela mjölken här. Den blir lite gummiaktig typ, trots att det bara är socker och kokosmjölk här. Den här ska vi nu skicka ner i den här sifonen, ladda i en patron
Och det räcker. Där har vi alla ingredienser för ett riktigt, riktigt bra kokosskum. Så säkerställ att du har rätt proportioner för sötmans skull. Och säkerställ att du har rätt temperatur för skummets stabilitets skull. Det gäller att inte överfylla sifonen här heller, för att då... Det är inte bra. Då finns det också risk för att saker och ting inte funkar som det ska. Men en halv liter ska jag ta i alla fall. Den känns rejält kall nu. Lagom till att patronen ska laddas i. Det här är för övrigt ett väldigt underskattat barverktyg skulle jag säga. Det är väldigt kul att göra skum på sina drinkar och kunna vara lite kreativ. Dessutom så går det att göra snabb infusioner här, tillsätta sprit och kryddor och sånt och liksom smaksätta det väldigt snabbt. Och jag tror till och med att det går att kolsyra den här, även om det finns sifoner som är anpassade för just det också. Det är i alla fall ett kreativt verktyg som kan vara lite extra kul om du vill ta den och drinka till nästa nivå. Särskilt om du vill göra den här drinken, till exempel. En patron i alla fall går i. Och sen så behöver vi liksom skaka om här utan att skvätta ner hela köket. Så att allting blandar sig. Gasen ska blandas med vätskan här. Och en grej som kan vara bra nu, innan dina gäster kommer och innan du står där liksom med ögonen på dig och har alla förväntningar, så är det inte helt dumt att testa konsistensen och se hur skummet har blivit. Kör lite grann, vi ska spara till drinkarna. Kolla vad ni tycker om det. Sen smaka av också, klart. Det är typ en dessert i sig. Det här är så bra. Och var inte rädda med sockret här heller. Ni kan gå på med mer än vad jag har gjort. För att drinken i sig är ganska fräsch och syrlig. Så det blir liksom en bra kontrast där. När de möts. Ja, jag tror att vi alla ingredienser klara för att börja montera en Thai basil helt enkelt. Skakas. Ska den göras. Så vi börjar med en shaker. Och sen då lite Thai basilika socker. 2 centiliter. Inte för generöst nu eftersom att ni kommer ihåg att skummet i sig är sött, va? Så att sötma kommer det sen ändå. Och sen så färskpressad citronjuice. 3 centiliter. Det här har ju Robin som har skapat drinken på Asian Post Office gått igenom i en tidigare video. Ni kan kolla in den också. Men han var ju lite hemlighetsfull där med hur de gör ingredienserna. Det är lite det som har lagt grunden för den här filmen. Det är någonting. Socker, citron. Ackompanjeras av då 5 centiliter gin. Ska serveras på is så behöver liksom inte skakas i en oändlighet. Utan bygga textur och låta den blandas runt ordentligt. Silas upp i ett lågt glas med is. Sen toppas upp då med kokosskum. Garneras med en liten thai basilika. Där har vi den. Thai basil. Och det är ju inte konstigt att det här är en av våra absolut mest populära moderna klassiker. Vad var de sa på Asian Post Office? Jag tror att de har serverat över 100 000 stycken sen de skapade den här. Och ja, det är en sannoliken potent drink, det är det. Mycket thai basilika smak, ginnen såklart, kokosskummet, liksom allt finns där. Och jaha, Instagram-vänligheten. Jag får kanske lite underkänt för färgen. Jag får jobba lite på färgen. Även om jag tycker att sockerlagen ser bra ut så kommer den inte riktigt igenom här. Lite mera thai basilikablad nästa gång kanske. Tack för att ni har tittat. Jag hoppas verkligen att vi ses i nästa avsnitt.